kommer bra med det fra utleieren. Og vi har det til september. Jakob, þar þýr eru fyrir sér þetta hemskjöna lægjum smitt sögur norðanlega sem anvegna farfall læta við þér að nútjöna slækara. Við þarf að segja sér við í tjóða þegar. Var sér ekkert að koma sætt, ég er að sýta enn fundi. Ég er allt að vera hann. Það gott út þetta. Kanskje det noen som bor på sin hånd? Ja. Sier ikke noe av deg noen vi inngjør til oss bort? Klarer du det? Du klarer deg da. Jeg og du klarer deg da. Alt dette lortes vi da veldig ut. Grunnen til at jeg blir så... Lycka mycket. Nu klarar jag att bjärka sjönlägar just nu. Kalta, vi är så sträckta till helvete buksar ska jag hitta och stjäla dem. Ongen är det! Ongen! Hetta! Hetta tar problem! Jag är en pure avslappnad med David. Som sagt, poolen är här. Jakob! Hur klarar du det? Klarar du det? Gå och vaska, jag kan spela på affärer. Jag kan spela på affärer. Det tror jag på mig. Du också samtidigt. Vill jag att jag ska missa ett norsk kvär så att jag kunde säga kvär säger? Du har inspirerat så mycket folk och du har inspirerat mig. Du är här!